Det känns jättebra. Jag är glad och tacksam. Det är det finaste betyget. Att de jag har träffat, de som har lyssnat på mig, att de väljer att rösta fram mig. Tusen tack. Total närvaro. Fokus tillsammans med publiken så att man kan skapa en magi där och då i stunden. Jag föreläser om digitalisering. Det finns enorm kraft i ny teknik och nya arbetssätt. Saker vi inte ens kunde drömma om för några år sedan. Och mitt jobb är att förenkla och förklara det så att vi alla kan utnyttja kraften.